SMHI varnar för att Götaland lokalt kan få vindbyar av orkanstyrka. Det här ramlar ju som tändsticka här. Om man tar bort ett här så ramlar det två stycken till. Stormen Gudrun i början av 2005 som fällde 75 miljoner kubikmeter skog. De stora granbestånden i södra Sverige, ofta gallrade, drabbades hårt. Samtidigt som många lövträd som var nakna vid den här årstiden stod kvar. Variationsrikt skogsbruk skulle man kunna tänka sig vore bra i dagens tid mot klimatförändringar och osäker framtid där man inte riktigt vet vad som kommer. Inte ens en gång efter en sån stor händelse som Gudrun så ändrade skogsägare beteende utan man fortsatte att plantera gran som ingenting hade hänt. Så får man komma ihåg att det inte bara bland skogsägarna som det saknas erfarenhet och kunskap om att sköta blandskog och lövskog, utan det ser ut som att det inte finns särskilt många experter på det överhuvudtaget i Sverige. Skogsrådgivarna på skogsbolagen och på föreningarna, de rådger ju också utifrån sina erfarenheter vad de kan. Och då kan det vara så att de rådger om att ta upp hyggen och plantera gran. För det vet man fungerar när det gäller ekonomi och så, eller har gjort det tidigare.